Därför att det är ett sånt sällsynt vedervärdigt system. Att på grund av människors hudfärg döma dem till en mycket sämre tillvaro. Och det är en skam för världen så länge detta består. Ja, det är mord på Sveavägen. Det var en slakt. Och det var en slaktare, det var bödel som visste precis vad han ville. Han blev inte skjuten som statsminister. Han blev skjuten som privatperson. Polisen säger att mordet av allt att döma var mycket noga planlagt. Och alla personer med walkie-talkies på varsin sida om Sveavägen som man hörde liksom. Jag trodde att man i mordutredningar alltid gjorde bandade förhör med de väsentliga personerna som har funnits på platsen och som är viktiga. Makalöst ointresse. Och det är klart att man försöker liksom suggerera sig fram till att få ihop bilderna om man var säker på att det var dem, så vill man ju få det att överensstämma med sitt eget vittnesmål. När sanningen om det här kommer fram så kommer det svenska samhället att förändras i grunden. Sydafrika, vilket jag personligen tycker är ett ganska intressant uppslag med tanke på att det är en ganska konkret motivbild. Det pratas mycket om Sydafrika och det är flera personer som har tagit kontakt med oss och haft intressanta synpunkter på det här uppslaget. Fick Craig veta att Palme var nyckelpersonen i att ena sydafrikanska anti-apartheidrörelsen. Det var min tanke och det har jag trott allt sedan dess. I förra delen gick vi äntligen igenom vad det var som var så hemligt, så att hela mordet på Olof Palme aldrig gick att klara upp på riktigt. Det innebär såklart att alla utpekanden av oskyldiga personer genom åren varit avsiktliga och rättsvidriga. Det kommer nog ta ett bra tag innan alla förstår vad som verkligen hände. Men denna serien uppmanar verkligen till att gå igenom materialet, utfrågningarna, tidningsartiklarna igen, med helt nya ögon. Även om insikten att mordet redan var uppklarat, strax efter det hänt, så går det tyvärr inte att linda in det på något annat sätt. Framöver kommer allt detta förhoppningsvis att sjunka in. I denna del ska vi även försöka lyfta fram alla andra belägg för att det var stay behind-övningen som var orsaken till den olösbara mordutredningen, men absolut inte orsaken till själva mordet. Men för att försöka sätta in händelsen i sin tid, så här långt senare, behöver man även förstå hur det politiska klimatet var. Här finns många trovärdiga källor att hämta information ifrån. Så för att förstå politiken vid denna tidpunkt har vi folkrättsaktivisten Bo Teitenberg. En mycket beundransvärd person som arbetade nära Olof Palme i många frågor och verkligen beskriver olika förhandlingar med Sovjetunionen under denna tid. Både vad gäller Östersjöavtalen och diskussioner om vita zoner för kärnvapen och diskussioner om nedrustning. Mycket intressant att ta del av hans kunskap och historier med hans uppenbart goda minne. Fördelen med uppgifter från Bo är att han inte är politiskt bunden och att han flera gånger ville lämna in sin avskedsansökan för att han inte fick gehör för vad han själv trodde på. Det vittnar om en stor personlig integritet. Att han sedan kom att hjälpa länderna i Baltikum i förhandlingarna mot Sovjetunionen talar för en inre drivkraft för att faktiskt vilja bidra med sin kunskap och engagemang i någon betydelsefull form. Att Bo var inblandad i kriserna kring sovjetiska ubåtar i svenska vatten och det politiska spelet kring händelserna är såklart mycket intressant att ta del av. Hans kunskap om att Sverige hade ett hemligt avtal med NATO och väst som redan Tage Erlander hade avtalat om var något som verkligen ledde in mig på många av förklaringarna. Även Bos beskrivningar om Olof Palmes pojkar och utmaningarna mellan öst och väst ger en förståelse för hur Olof rimligen fick snitsla sig genom det politiska klimatet vid den här tidpunkten. Det ger en förståelse för hur utmanande Olof måste haft det i det politiska spelet. Det blir såklart intressant när Bo berättar om UD och Sverker Åströms inblandning och delaktighet i utredningen efter mordet. Det ger verkligen belägg för att det var många utrikespolitiska dimensioner inblandade i utredningen och att relationer med främmande makter,
inte skulle påverkas, nu när mordet ändå hänt. Allt för att pågående förhandlingar kunde fortgå och Sverige kunde fortsätta spela den neutrala roll som de gjort under kalla krigets tid. En mycket träffsäker kommentar från Bo som faktiskt förklarar mycket i sammanhanget är: det finns ingen anledning för UD att blanda sig i mordutredningen om det var Christer Pettersson eller någon knarkare som utfört mordet. Att sedan Bo drar stora slutsatser om att Sovjet låg bakom mordet och de belägg han lyfter fram, speciellt från mordkvällen, gör att man helt kan bortse från denna information. Rekommenderar verkligen att andra tar del av Bos uppfattningar och anekdoter i sin egen utredning. Finns flera avsnitt på YouTube att enkelt ta del av som bygger på böcker av hans tid på UD. Sök på dagbok från UD. Den andra personen som behöver lyftas fram är den som redan dök upp i förra avsnittet. En mycket intressant person som inifrån Säpo kunde beskriva mycket för mig om Säpos arbete och ansvar under många år. Olof Frånstedt, som var chef för kontraspionaget på Säpo under åren före Palmemordet. Han kan verkligen beskriva olika händelser åren före mordet med Säpos roll och allt det som uppdagades runt tiderna för IB-avslöjandet. Det är otroligt fascinerande. Därför är jag glad att Olof fick mig att förstå vad Säpo-organisationen faktiskt gjorde och att den var underställd regering och riksdag, som hade insyn i deras verksamhet, och att de egentligen bara bidrog med informationsinhämtning och lät politikerna själva fatta beslut i viktiga frågor. Olof Frånstedt beskriver även en del om organisationen IB, som mer var en vilda västern-organisation och som styrdes från Socialdemokraterna utan egentlig insyn, och tyvärr stod Olof väldigt nära organisationen via Birger Elmer. Detta medan Säpo försökte sköta sitt normala uppdrag. För mig blev det tydligare hur rikspolischefen Carl Persson och Säpo fungerade under PG Vinges och Olof Frånstedts tid, medan det redan i böckerna kommer fram hur Hans Holmér och hans vän Ebbe Carlsson senare kom att agera. Det beskrivs även en del om hur Hans Holmér betedde sig när han blev Säpo-chef. Det är nog inte orimligt att organisationen började förändras och mer likna vilda västern-organisationen IB, och att politiker fick allt större inflytande i Säpos verksamhet. Anekdoterna om hur Olof Frånstedt fick sitta och vänta utanför Hans Holmers rum utan att få komma in, och sedan om Hans Holmers olika utspel för att försöka ta över organisationen, vittnar redan här om vilken typ av karriärmänniska Hans Holmér var och på vilket sätt han kunde agera, vilket stämmer mycket väl med utsagor från Palmeutredningen. Intressant blir även karaktärsbeskrivningarna av aktiva personer på mordnatten som PG Ness och Sven-Åke Hjälmroth. Här kan man få en större och mycket mer rimligare förståelse för att dessa personer hamnade i bakgrunden när väl det säkerhetspolitiska beslutet om bortstädningen av Stay Behind-övningen togs och Hans Holmér tog befälet som den uppstädaren han var. Med backning från politikerna styrde han skutan, Palmeutredningen med järnhand, på ett för stunden icke laglydigt men nödvändigt vis. Att Olof Frånstedt sedan blev stämd av Säpo för att lyft fram hemlig information ur första delen av sin bok i serien ger även det trovärdighet åt hans berättelser, och att han faktiskt har viktiga insikter om saker som hänt. Så dessa två personer gav en bra bild över det politiska läget och en bra förklaring till varför det var så viktigt att det hemliga samarbetet med NATO fick fortsätta vara hemligt. Det finns för övrigt ett intressant radioprogram hos Sveriges Radio om Stay Behind. Precis som lyfts fram var rörelsen skapad av socialdemokrater med en stark koppling till NATO, och Olof Palme var själv involverad i arbetet. Det kan helt enkelt varit en anledning till att Olof själv valde Dekorima som plats för mötet med vännen. Men det kan rimligen även varit för att hans far och farfar haft anknytning till fastigheten. Det kan även bara varit en väl upplyst plats, på väg hem, på ett lagom avstånd från bion. Nu lyfts det fram i radioavsnittet att varken Palmeutredningen eller folket visste något om Stay Behind förrän 1990, då det avslöjades i Italien.
Det blir dock mycket svårt att tro på efter att läst Olof Frånstedts bok. Det kanske säger mer om medias ställningstagande i frågan Palmemordet än något annat. Men det är såklart i materialet man hittar ledtrådar till att det var just en stay-behind-övning som var bakgrunden till mörkläggningen. Den väldigt tidiga kopplingen Palmeutredningen hade till Wiesbaden och samtidigt undvika att koppla in svenska polisresurser är såklart mycket talande. Men i och med att vi nu förstår det mycket starka hemliga motivet bakom vad som hände efter skotten på Sveavägen och att alla polisers märkliga ageranden faktiskt fått sin förklaring, så blir det helt plötsligt mycket enklare att avfärda ett och annat mordspår. Hoppas resonemangen blir tillräckligt tydliga. Vi tar ett exempel till att börja med. Det finns de som även lagt skulden på den socialdemokratiska regeringen för att ligga bakom mordet på Olof Palme, med mycket krystade motiveringar. Men då blir det väldigt svårt att förklara varför politikern Jerry Martinger från Moderaterna, som tystades och hotades när han försökte lyfta fram Hans Holmers, chaufförs, berättelser om rundkörningen av Holmér runt mordplatsen på mordnatten. Varför tystades Jerry Martinger av sina egna och hindrade hans karriär när han lyfte fram dessa uppgifter? Självklart handlade det om det hemliga avtalet med NATO och att den hemliga stay-behind-övningen hade kunnat påverka det säkerhetspolitiska läget och Sveriges ställning i världen. Allt hade rimligen förlöpt exakt likadant om Moderaterna suttit vid makten. När övriga partier och personer verkligen fick klart för sig vad som hänt på mordnatten får de själva svara på. Men det är anmärkningsvärt att oppositionsledaren Ulf Adelsohn, långt efter sina memoarer där Ingvar Carlssons telefonsamtal finns med, senare i ett tv-program vänder på bevisningen mot Christer Pettersson och antyder att det nog var han som gjorde det, men bevisningen räckte inte. Med citatet, den skulle kanske räckt om det var Lisbeth som blev skjuten. Så här kan vi enkelt plocka bort ett mordspår som har med Socialdemokraterna att göra. Men det går att fortsätta. Hur rimligt är det att Stay-Behind-organisationen skulle ligga bakom mordet på den personen som varit med och byggt upp organisationen i Sverige? Som de faktiskt hade möjlighet att ha en övning med på mordnatten för att verkligen öva med en autentisk statsman. Hela teorin om att Stay-Behind ligger bakom mordet på Olof Palme kan till och med vara värre än teatermordsteorin. Apropå teatermordsteorin, så är det bara inse att om ett 40-50-tal poliser avbryter en hemlig stay-behind-övning efter att Olof Palme skjutits, och de verkligen chockade fick lämna platsen, skulle då inte det ofattbara faktiskt ha hänt. Bara för att de inte ville avslöja att det var fel vapen de viftade med, som skulle lura folk att leta i fel riktning, och kulor som hittades allt för sent och på fel ställen, bara belägger ju hur tidigt mörkläggningen påbörjades. Det blir tydligt när man förstår motivet till att de redan under mordnatten ändrade uppgifterna om det sent påkomna biobesöket. Att det skulle bero på att det var ett teatermord blir helt orimligt. Att människor ens överväger det som ett rimligt alternativ tyder mer på en desperation att få svar för att kunna leva med någon form av psykologisk, kognitiv avslutning. Det finns absolut inga möjligheter att alla dessa poliser och andra personer skulle snärja in sig i alla de lögner och motsägelser som hela Bibeln, inuti labyrinten, är full av, om det var så att det var ett planerat teatermord. Det är såklart tyvärr ett verkligt mord, vilket kommer att visa sig när vi kommer till att förklara vilka som låg bakom. Det är förståeligt att vissa personer kommer fram till sådana slutsatser för att kunna förklara alla märkliga händelser, men det är när man får en mycket rimligare förklaring som man inser hur galet och orimligt sådana teorier faktiskt är. Att en av personerna som ligger bakom denna teori tycker mina filmer på YouTube är komplicerade kanske mer beskriver honom själv, en ovilja eller en mycket begränsad förmåga att ta in annan information än sin egen fiktiva sanning. När samma person började förkasta vittnet Lars Jeppssons mycket tillförlitliga uppgifter från mordnatten för att få sin skruvade historia att gå ihop, var jag till och med tvungen att varna
för att snart lägga fokus på att granska hans material. Att Olof Palme skulle varit sjuk är inte heller något som har en förankring i verkligheten, när man väl förstår vilka som låg bakom mordet. Hoppas nu ni ser mönstret av hur enkelt det går att avfärda olika teorier. Nu när vi vet vad som faktiskt hände på Sveavägen den där kvällen för 37 år sedan. Så vi måste även ta och gå igenom den teorin som flest kommer ha svårigheter att avfärda. Polisspåret. Nu har ni fått förklaringen på alla märkliga ageranden av poliser och Säpo-personer under mordkvällen. Ni förstår varför alla motsägelsefulla uppgifter som kantat fallet under åren har berott på att det aldrig gick att få ihop ett händelseförlopp, där 6 minuter bara skall ha försvunnit. Hoppas det som grundtanke finns en möjlighet att de märkliga polisernas agerande, oavsett vad de tidigare gjort i sin yrkesutövning, denna kväll, bara hade en riktigt dålig kväll på jobbet. Så för att verkligen utmana tankarna och förhoppningsvis inse att de poliser som deltog i övningen på mordkvällen rimligen var de som skulle vara där, så kommer här en viktig frågeställning. Vilka poliser hade du valt om du var Säpo-chef eller länspolismästare med uppdraget att genomföra en hemlig stay-behind-övning i och med Sveriges hemliga samarbete med NATO en sen kall februarikväll 1986? Dessa personer som alltså ska fungera som motståndsrörelse om Sverige blir ockuperat av Sovjetunionen. Hade du valt vanliga snälla och trevliga kontorspoliser? Trafikpoliser? Hade du valt vänsterorienterade poliser med risk för att de gillar öst och Sovjet? Såklart hade både du och jag valt högerorienterade poliser, gärna hårda och tuffa, gärna med vapenintresse och militärt kunnande. Att Hans Holmér sedan tidigare även hade arbetat med dessa personer spelar självklart en viktig roll. Det är här man måste förstå att just de personer som var med på mordkvällen bara bekräftar att de var handplockade inför en högerorienterad stay-behind-övningen. Att inga andra poliser fick reda på vad som hände är belägg för att det skulle hållas så hemligt som möjligt. Här måste man även förstå mörkläggningsstrategin från Palmeutredningens sida. För att flytta fokus från de verkliga mördarna och ett uppklarande av mordet blir det mycket enklare att just låta alla dessa poliser vara lösa trådar i utredningen. De var ju redan delaktiga och medvetna om händelseförloppet på mordkvällen. Det handlar alltså om att peka inåt mot polisen, eftersom det spåret lätt går att kontrollera. Det är bara att säga att vi förhört personerna och de har alibi, så är det klart. Det blir mycket svårare att hantera ett spår när en sydafrikansk polisöverste i en dödspatrull, Prime Evil, bara enkelt förklarar under en sanningskommission att han visste precis hur Olof Palme blev mördad och av vem. Det är precis det G.W. Persson gör, som får ses som den stora rösten utåt för mörkläggningen, som hela tiden skyller på poliser, säkerhetsagenter eller militärer. Det går lätt för Palmeutredningen att säga att man redan kontrollerat personerna. Fundera själv på hur många av de poliser som blivit igenkända runt mordplatsen på mordkvällen och Palmeutredningen bara avfärdat med tveksamma alibin eller förhört sekventiellt, där alibit har kunnat justera sin historia baserat på vad polisen sagt. Självklart har alltså Palmeutredningen utnyttjat det i mörkläggningen av den hemliga övningen och skickat det högerextrema polisgänget till en krog för att fira Palmes död. Självklart får de åka på skjutresa till Sydafrika för att dra på sig mer anklagelser, därför att det kommer alltid att kunna kontrolleras av Palmeutredningen, poliser, åklagare, regering. Allt för att ta bort fokus från det verkliga spåret. Det är även här motivbilden blir så tydlig om vad som händer med poliserna. En polisman får leverera utrustning, andra blir livvakt åt Hans Holmér. Allt handlar bara om att ersätta alla dessa poliser, både för vad de var med om, den riktigt dåliga kvällen på jobbet, vilket inte gick att göra något åt, samt att de var tvungna att fortsätta vara föremål för misstankar, för att den hemliga övningen skulle kunna fortsätta vara hemlig,
och Sverige skulle fortsätta verka vara neutralt, trots ett hemligt avtal med NATO. Här är verkligen en bra förklaring till vad som faktiskt hände olika personer politiskt. Jerry Martinger, som gräver och försöker avslöja Hans Holmers chaufförs uppgifter från mordnatten, blir utsatt för nedtystningsoperationer och åtalad för att ha ringt samtal till folk. Medan polisen som blev igenkänd i korsningen Sveavägen och Tunnelgatan en stund innan mordet blir upplyft och till slut riksdagsman. Självklart har inte det med att det ska sticka i ögonen på folk att en misstänkt mördare skulle få komma in i det mest inflytelserika rum vi har i Sverige. Det handlar såklart om att även han var delaktig i Stay Behind-övningen på mordkvällen och haft en riktigt dålig kväll på jobbet. Med tanke på Sven Anners provocerande agerande för att till och med få polisen att stämma Sven, så att Sven kunde avslöja att polisen faktiskt varit där i kombination med att han kommer hela vägen in i riksdagen, så är det rimligen inte så svårt att förstå hur utbredd medvetenheten för det egentliga händelseförloppet faktiskt är bland politiker. Skulle övriga politiker inte haft synpunkter på att en misstänkt, utpekad mördare, som är identifierad på mordplatsen en stund före mordet? Med en medmänsklig grundsyn måste man förstå att den polisen inte heller har haft det så lätt i alla år. Speciellt som han, av en sådan otrolig slump, blev identifierad vid mordplatsen av några finskor som bara råkade gå förbi och undrade vad klockan var. Hade det inte varit för all tidiga rättsövergrepp hade han kunnat få berätta sin upplevelse av mordnatten för länge sedan. Man kan mycket lätt analysera uppgifterna som finskorna hör för att förstå att polisen rimligen inte har haft något med mordet att göra. Skulle en identifierad person vid mordplatsen fortsätta genomföra ett mord utan att ta hand om de personer som kände igen honom? Den som i walkie-talkien sa att han skulle skita i det och gav honom order om att göra vad du ska, skulle det handla om ett mord på landets statsminister, när polisen nu var identifierad? Det är det såklart inte. Det handlar bara om förberedelser, eftersom paret nu var på väg fram mot det planerade korta mötet vid reklampelaren utanför Dekorima. Så Palmeutredningen utnyttjade de inblandade för att alla skulle sluta fokusera på det riktiga spåret. Lite som en magik är, som flyttar fokus till en hand, medan den andra gömmer undan något. Så all hjälp som Hans Holmér gav de inblandade efteråt var alltså bara ersättning för det. Så nu när vi förstår vad som faktiskt hände med de märkliga poliserna på David Bagares gata, att de faktiskt bevakade mötet på Sveavägen utanför Dekorima och såg skottlossningen och rapporterade det i radio 3625 och lägger ihop det med bortstädningen av det, med flyende personer åt olika håll, tillsammans med alla walkie-talkie-observationer, så förstår vi att polisspåret och själva mordet inte har någon bärning överhuvudtaget. Men det har använts för att dölja det verkliga spåret. På grund av den hemliga övningens utformning och Olofs privata möte som bakgrund gick det alltså inte att avslöja de verkliga mördarna, för då hade den hemliga övningen kommit fram i ljuset. Med det sagt så är polisspåret dött. Att ett 40, 50, 60-tal inblandade i övningen chockartat skulle lämna platsen klargör såklart att det verkligen var ett mord på statsministern och inget annat. Så nu har ni fått en mycket rimligare förklaringen på alla poliserna svarande på mordkvällen, och att det faktiskt har stöd i materialet och olika händelser. Ni kommer väl ihåg poliskommissarie Dalsgårds prioritering mellan bortstädning och stoppa en eventuell gärningsman på David Bagares gata. Den blir väldigt beskrivande för det verkliga händelseförloppet. Det kommer säkerligen finnas de kvar som har svårt att överge sin sanning om polisspåret, men allt kommer att falla på plats framöver, när vi reder ut de övriga detaljerna från mordkvällen. En annan sak som också diskuterats i olika forum och som varit så svårt att utmana bland vedertagna sanningar är föreställningen om att det måste vara svensk inblandning i mordet. Det har nästan inte spelat någon roll hur man har försökt utmana detta tankesätt. Motivbildsmässigt finns det flera problem med det.
Är det verkligen så rimligt av dem som ligger bakom mordet att blanda in svenskar? Är inte det en mycket stor risk för att inte lyckas få möjligheten då? Hade en svensk velat mörda landets statsminister i det land de själva bor i, med risken att själv åka dit för brottet, riskera att familj och vänner blir utskämda? Du får mer än halva landet emot dig. Vem tror du skulle hylla dig i det läget? Vad skulle vinsten vara? Vilka effekter skulle man hoppas uppnå? Skulle alla dessa nackdelar bara ignoreras för att du hatar personen Palme? Det skulle alltså krävas mer exceptionellt starka motiv för att döda sitt eget lands regeringschef. Det går inte att bortse från alla de risker som det skulle föra med sig. Skulle då hans håll mer ligga bakom, han som var starkt knuten till Socialdemokraterna? Det är på gränsen till fascinerande att människor ens funderar i dessa banor i sökandet efter en förklaring. Men det är även här det blir så tydligt hur framträdande socialdemokrater under alla efterföljande år utnyttjat mordet för att måla upp en bild av att högerspöket ligger bakom. Här kanske det mest förvånande finns i att högern har accepterat denna politiska propaganda. Att bli utpekade för mordet utan att kunna lyfta fram vilka som initialt låg bakom mörkläggningen. Här skulle nog en förklaring behövas av dem själva. Men tänk på det. Socialdemokraterna ifrågasatte aldrig varför den polisen som uppenbart blev identifierad på brottsplatsen aldrig blev anklagad när de målade upp sina bilder om högerspöken. Därför de såklart visste att även han hade haft en riktigt dålig kväll på jobbet när han var delaktig i den hemliga NATO-övningen. En organisation som deras eget partis ordförande sedan länge hade ett hemligt avtal med. Så om det inte finns mer allvarliga effekter än detta, så är det mycket svårt att se att priset var värt det på det sätt som denna utredning hanterats under alla år. Var det värt att gärningsmännen fick slippa ifrån fängelse kort, bara för att den hemliga övningen skulle fortsätta vara hemlig? Speciellt inte som hela Stay Behind-organisationen ändå avslöjades några år senare ändå. Det var såklart inte något som någon visste om på mordnatten, men om Palmeutredningen, bara några timmar efter mordet, inte hade börjat skylla dådet på olika oskyldiga syndabockar och bara nöjt sig med att framstå som inkompetenta under dessa år, så tror jag allmänheten hade kunnat förstå hur detta hanterades flera år senare. Med facit i hand hade det räckt med 4 år innan Stay Behind ändå blev känt. Nu sitter vi 37 år senare med så många offer på alla olika kanter. Men en av de värsta sakerna för oss som verkligen beundrade Olof Palmes engagemang för utsatta i världen och hans förmåga att hålla så många tankeväckande viktiga tal handlar om att hans eftermäle ska handla om fula rykten om hans leverne, hälsa, att han eventuellt fortfarande lever, bara för att Palmeutredningen ansåg att det bästa var att sätta dit en oskyldig för att lösa mordet, och vägrar erkänna det. Det är bara sorgligt. Framöver, när vi går igenom de sista 2 personerna vid mordplatsen, kommer ni förstå hur ofantligt märkligt alla övriga avvikande spår varit och hur rimligt allt som hände på mordkvällen faktiskt var, när man väl förstår vad det var som skulle mörkläggas. Som blev väldigt tydligt när man använde rätt kunskap på materialet. Ur ett rent psykologiskt perspektiv skall det bli mycket intressant att se och höra hur många av de personer med sina helt orimliga teorier ska kunna förklara sina slutsatser när väl sanningen kommer fram. Det kommer att bli en uppsjö av bortförklaringar och motsägelser i paritet med alla de som bröderna Putiainen skrev om i Bibeln inuti labyrinten.